Ja, men goddag goddag, nu är det dags för ännu en Q&A. Jag tycker vi hoppar direkt in i frågorna, så får vi se va. Absolut vodka eller absolut päron? Enkel fråga såklart, absolut vodka. Vad ska man annars välja va? Har du smakat get? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Däremot har jag smakat getost och getmjölk. Men jag har aldrig smakat just get, det är jävligt konstigt. Jag smakar allting som geten ger mig, men inte själva geten. Det är ganska, ganska konstigt. Men, så kan det vara ibland. Vilket var ditt bästa favoritämne när du gick i skolan? Jag vet inte. Ja, det är svårt. Alltså, jag tyckte träslöjd var ganska roligt faktiskt, tyckte jag. Historia tyckte jag var helt okej. Okay. Så det är väl typ de två ämnena. Jag tyckte de var ganska roliga. Ska vi se, nästa fråga. Favoritkaraktärer i GTA V? Alltså det är ganska enkelt. Alltså man måste ju bara älska Trevor. Trevor i sig, alltså allt han gör. Han käkar gammal mat, han pissar i skålar. Liksom, man måste ju bara gilla det. Så Trevor definitivt, han är ju helt galen. Så att det är jävligt enkelt att svara på det här va. Så Trevor, let's go Trevor. Jag är ny här och om du fick träffa en artist, vem skulle det här vara? Åh, ny prenumerant! Välkommen Tom Sundin! Välkommen till kanalen, jao. Och om jag fick träffa en artist, vem skulle det här vara? Vem skulle jag vilja träffa? Det finns en hel del filmstjärnor som jag skulle vilja träffa ändå faktiskt. Jag skulle vilja träffa till exempel Russell Crowe. Han är jävligt nice, han är jävligt nice. Nej, men han skulle jag vilja träffa ändå, för han verkar grym på något sätt. Men han är typ 50 nu eller någonting. Han börjar komma till åren, men vi har Russell Crowe eller Denzel Washington skulle jag träffa. De här är ju filmstjärnor då. Och jag vet inte, verkar bara grymma snubbar, så ska vara ganska coolt att hänga med dem en kväll. Vilket är ditt favoritspel? Alltså jag har ingen direkt favoritspel. Jag har ganska många favoritspel snarare. Jag har liksom Battlefield 4, jävligt nice. Titanfall, GTA. Ja, finns det mer? Det finns hur många spel som helst. Skyrim tycker jag faktiskt är väldigt kul. Men det har jag inte kört på jättet. Alltså, jag undrar om jag ska köra lite Skyrim, jag vet inte. Vi får se, kanske blir lite Skyrim någon gång. Men ja, det är väl typ de spelen som jag verkligen bara, åh, de äger. Så att, ja, det är svårt att nämna ett så att säga. Favoritsnus. Definitivt Göteborgs Rappe, helt klart. Den bästa filmen du har sett. Alltså, det är också, alltså det är svårt att nämna en. Alltså, jag har sett hur många filmer som helst, men kan räkna upp några som jag tycker är bra. Gladiator är väldigt bra. Russell Crowe är faktiskt med i den. Jävligt nice. Och ja, det måste man bara se. Gladiator måste man se. Det är en klassiker. Och Sagan om ringen-trilogin, riktigt nice, alla de filmerna. Avatar, Hobbit-serien är ju riktigt bra. Det finns många bra filmer, så att det är i alla fall de som ligger på min topplista, skulle jag säga. Vad heter din katt? Tåg eller flyg? Alltså jag har faktiskt aldrig flygit, så att det är ju väldigt enkelt. Så då svarar ju tåg där såklart. Eftersom att man kan ju inte svara på någonting som man inte har gjort. Det är svårt att döma hur flyg är, så att säga. Och min katt heter Findus. När fyller du år? 16 mars fyller jag år. Och jag har redan fyllt. Jag har fyllt 20 nu, så jag är gammal gubbe. Snart är pensionäret hemmet dags för mig va. De kommer ha en egen plats där, så kommer jag äta kakor och dricka kallt kaffe helt enkelt. Vad har du valt? Vad hade du valt? Ett rikt liv eller en trevlig fru med barn? Alltså det är ju trevlig fru med barn. Alltså man kan ju ha, alltså med, samtidigt, jag vet inte. Jag kan få fru och barn med rikt liv också liksom. Det är inte så svårt. Nej, fuck it. Jag väljer rikt liv. Jag vill ha pengar. Ge mig alla pengar i hela världen. Jag vill ha alla pengar. Så rikt liv. Here we go. Playboy Utter. Vad heter du? Vad bor din brevlåda? Vodka eller konjak? Jag heter Utter. Och min brevlåda bor typ, kan det vara? 20 meter från mitt hus, tror jag ungefär. Och vodka eller konjak, det är väldigt enkelt. Vodka såklart. Kan du spela ett spel som dina fans vill se? Jag har en idé. Spela Final Fantasy XII2. Alltså det kan jag lätt göra. Så skriv gärna en kommentar. Vad ni vill se för spel. Så kanske jag kör det i framtiden. Det är lite svårt just nu att sätta in där. För jag kör ju väldigt mycket spel. Så det är svårt att blanda in ännu ett till. Men alltså jag måste tycka att spelen är roliga också. Jag kör ju inte ett spel som, ja, det här är skittråkigt. Det kör jag ju inte. Jag kör ju bara spel som jag själv tycker är roligt liksom. Så att, men skriv gärna en kommentar så får vi se ifall jag kanske kör det i framtiden då. Kan du visa ditt ansikte någon gång? Snälla. ja, någon gång. Jag vet inte riktigt när, men ja, det kan jag göra någon gång.
Bästa spelet genom tiderna. Jag skulle säga GTA San Andreas. Jag har sagt det många gånger, men alltså, det är verkligen GTA San Andreas. Jag kommer ihåg att jag satt med poolen och körde split screen och vi hade så jävla kul. Och, jag vet inte, GTA San Andreas är bara ett riktigt bra spel helt enkelt. Röker du eller har rökt? Gillar du snus? Jag röker inte just nu, men jag har såklart rökt. Alltså jag är 20 år, det är klart man har testat liksom. Men jag skulle ju vara den coolaste killen i plugget, så då skulle man ju röka liksom. Då skulle man vara cool. Här kommer Utter med sin cigarett. Nej, men alltså allvarligt, man ska inte röka eller snusa, det är inte bra för... Så det är inte bra barn, tänk på det. Rök inte eller snusa. Men jag gillar snus såklart, för att jag snusar. Tyvärr, det är inte bra, men jag gör det. Kan du köra MV3 med subs? Ja, det är klart du kan det. Adda mig på Xbox, Vodkutter, så kan vi spela någon gång. Alla som vill adda mig, bara adda på. Har du flickvän eller fru? Nej, det har jag faktiskt inte, så alla flickor eller... damer som kollar på den här videon, ni kan gärna ringa mig. Mitt telefonnummer står i beskrivningen. Så kan vi prata lite grann. Ni bara ringa på. När fick du ditt första FPS-spel? Ja, det här, oh shit, alltså det här var länge sedan som helst. Jag måste ha varit 7 tror jag. Jag tror jag var 7 år och då fick jag Medal of Honor. Jag kommer inte ihåg vilket det var, men... jag fick i alla fall ett Medal of Honor till PlayStation 1. Det här är jävligt länge sedan. Och ja, jag kommer ihåg, det fanns inte ens multiplayer. Utan jag satt och körde single player. Jag klarade inte ens uppdrag 1, kommer ihåg. Jag var så dålig, jag dog hela tiden. Men jag tyckte det här spelet var extremt kul. Så jag tror det var mitt första faktiskt. Kan du spela GTA med subs? Ja, klart du kan göra det som sagt. Det är bara adda mig på Xbox, Vodkutter. Så kan vi spela någon gång, va? Och ha lite trevligt, va? Vilket spel kör du mest? Ja, just nu, alltså, det är väldigt olika. Men just nu ska jag säga att jag kör väldigt mycket Battlefield 4, MB3 och Black Ops 2 väl blir väldigt mycket på senaste tiden. Så det är de spelen jag kör mest just nu. Men det ändras hela tiden. Om du fick byta namn, vad skulle det där vara? Så får du ha en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Du får också ha en fortsatt trevlig dag. Alltså jag uppskattar verkligen när folk skriver sånt där. Man blir väldigt, väldigt glad när folk skriver så. Väldigt trevligt. Om man fick byta namn, vad skulle det vara? Ja. Den mäktiga Uttern skulle jag vilja heta. Nej, men jag vet inte. Det är väldigt svårt. Jag vet inte riktigt. Det finns ju många namn som skulle vara roliga att heta. Liksom. Bäver till exempel. Får. Get. Get. Va? Getutter. Jag vet inte. Kanske är min nya grej. Här kommer Getutter. Nej, jag vet inte, men... ja, det är väl typ det här. Ska vi veta någon ännu sjukare liksom. Så här, jättekonstigt, det skulle vara kul. Okej, nästa fråga. Absolut eller vodka? PS, vilket land vill du bo i om inte i Sverige? Bra video, tack så mycket. Väldigt mycket vodka-frågor just nu. Jag vet inte, jag är inte alkoholist. Ni behöver inte vara så liksom. Bara för att jag heter Vodkutter på Xbox betyder inte att jag liksom bara dricker vodka. Jag menar, det är ju väldigt mycket så. I alla fall, Absolut eller vodka? Väldigt smart fråga där ändå. För alla vet ju att Absolut vodka är ju en vodka-sort. Så klart Absolut vodka, man lägger ihop det, va? Och vilket land vill jag bo i, men inte Sverige? Ja, alltså jag tycker väldigt mycket om Italien ändå. Alltså jag alltid tycker det är fint. Alltså det verkar fint. Alltså landskapet är fint och jag tycker om pasta liksom. Så det passar ju mig väldigt bra. Så jag skulle nog säga Italien då. Kan du göra en review på Xbox One? Ja, det kan jag såklart göra någon gång i framtiden. Jag vet inte riktigt när, jag har funderat på det ganska länge. Men jag vet inte, det är svårt att göra review på en konsol. Alltså jag har haft den väldigt länge nu. Men det finns fortfarande väldigt mycket brister på den. Och väldigt mycket uppdateringar som inte har kommit än. Som ska komma, så att när de har fått lite mer grejer, när de har kommit liksom lite mer igång. För det tar väldigt lång tid när det kommer ut en ny konsol. Det tar alltid väldigt lång tid innan den verkligen har kommit sitt fulla, så att säga. Så att ja, någon gång i framtiden kan jag göra. Vad gillar du för musik? Alltså jag gillar väldigt mycket musik, men mina favoriter är såklart rock och hårdrock. Allt sånt är riktigt nice. Jag tycker inte om dubstep, sånt där skit. Det är ganska jobbigt att lyssna på, tycker jag. Däremot på klubbar och sånt, då kan det vara okej, men ingenting jag sitter och lyssnar på. Bara dubstep och spela Call of Duty, nej. Så att, men det är väl där jag gillar mest. Rock och hårdrock, så att säga. Men det var alla frågor, så tack till alla som ställde en fråga. Jag hoppas ni gillar videon helt enkelt. Jag försöker ha sån här Q&A en gång i månaden i alla fall. Så att när det kommer in lite nytt folk, då brukar jag göra så att ni lär känna mig, va. Vi är alla en familj nu, va. Snart kommer vi ta över Mars, som sagt.
Och snart har vi nått 1500 prenumeranter. Det är fan helt sjukt tycker jag. Det är helt sjukt. Så välkomna alla nya människor och tack så mycket att ni prenumererar och kollar på mina videos. Det uppskattar jag väldigt, väldigt mycket faktiskt. Så att, ja, men det var hela videon. Så ni får ha det så bra. Så hörs vi i morgon igen. Hej då.